iPad-skåpet, det kanske är låst. Ja, nyckeln är här. Mina kollegor vet ju vem de ska vända sig till, att det finns en tydlig roll och kan fråga mig om jag kan hjälpa till eller om jag kan höra av mig till IT. Det tror jag skapar en trygghet, att de vet att de kan kontakta mig och sen så undersöker jag vidare. Kom ihåg att skriva ert namn. Köping kommun i Mellansverige. Här jobbar alla kommunala skolor sedan ett antal år tillbaka med enhetliga digitala verktyg. Valet av enheter beror på vårt mål och där har vi satt en vision för snart 10 år sedan om hur lärandet ska se ut. Och då valde vi det verktyg som bäst skulle uppfylla den visionen. När vi gjorde valet så var både pedagoger och rektorer och personal från förvaltningen med och från IT-avdelningen förstås. Jag tror att det är viktigt att bygga en tillsammanskänsla för det här. IT-avdelningen är jätteviktig för det som händer i klassrummet. Att skapa en förståelse för vikten av ITs jobb och hur det påverkar det som händer med lärandet, det är en framgångsfaktor. Vilka är då fördelarna när det kommer till exempel drift, support och kompetensutveckling? Vi har lättare att sätta upp policies och kunna hjälpa både personal och elever på ett bra sätt. Eftersom det ser ut ungefär på samma sätt på alla skolor. I 4A borde det vara. Alla iPads som eleverna har, de ligger ju inne i vårt system. Vi administrerar allting ifrån ett MDM-system. Och alla elever får ju sina iPads inrullade med sitt användarkonto, sitt AD-konto i systemet. Och då är de här eleverna automatiskt knutna till klasser. Och de här klasserna får de appar som klasserna ska ha. Det kommer liksom helt automatiskt bara ploppar upp i paddarna i deras self-service-app. Och det är typ som ett självspelande piano. När eleven byter klass så ändrar administratören på skolan klasstillhörighet och så vips så får eleven en ny arsenal med appar i sin self-service-app. Jag har jobbat med iPads i 4:an och vi har jobbat med lite annorlunda saker än vad vi har jobbat med i 3:an. Och jag gillar Kli, det gillar jag att jobba på. Det är roligare än att bara jobba i böcker. Jag tycker att det är bra för att man kan jobba varierat och att det är kul och att man lär sig mycket. Och för att det ska fungera optimalt i klassrummet krävs det samarbete och dialog på alla nivåer. Vi har ett bra samarbete och jag vet vem jag kan vända mig till. Anders, då kan det vara om appar. Christer, då är det själva nätverket. Och Maria, då kan det ju vara plattformen som vi har tillsammans i kommunen, till exempel Dexter. Och det är också vilka som har tydliga roller, vilket underlättar för mig att veta. En viktig faktor under den här tiden har varit länken mellan skolan och IT-avdelningen. Och där är det en viktig roll att bygga bryggan emellan oss så att vi får möjlighet att få den här förståelsen som jag pratade om. Och det här handlar om att fixa en struktur så vi får möjlighet till att göra det. Alla vill det, men för att det måste kunna funka så måste vi också ha en struktur som stödjer det vi vill. Goda exempel på bäst. Det är ingen som förhoppningsvis känner att någon fråga är för dum att ställa eller framföra till oss på IT. Vi tar till oss det mesta och det kan vara allt ifrån, det kan vara kritik också som vi kan ta till oss. Skolans personal är ju mina närmsta kollegor. Vi har ju en väldigt god dialog. Jag pratar med dem mer än mina IT-kollegor om man ska benämna dem så. Så att vi har ju suddat ut gränserna mellan IT-avdelning och skola. Vi är liksom en enhet och det är inget konstigt. När man har suddat de där gränserna så blir dialogen mycket mer konstruktiv och man har högt i tak och man kan skratta tillsammans och det blir ett väldigt fint samarbete.